den svenska kulturen och det svenska sättet att leva för de människor som ska bli en del av det. Straffen för att kasta sten på polisen, men han förstår inte att vi också måste lyfta fram värderingar, vi måste lyfta fram den svenska kulturen på ett sätt som gör att de människor som är konstruktiva, de människor som är skötsamma och laglydiga i de här delarna av landet, får någonting att förhålla sig till, får någonting att sträva efter, får någonting att bli en del av. Vi vill stärka medborgarskapets betydelse, stärka medborgarandan i Sverige, stärka pliktkänslan i det svenska samhället. Där menar jag, där brister både vänster och höger. Idag är det Sverigedemokraterna och Jimmy Åkesson är in. Jag har ett förslag. Vi kommer stå från 10.00 och framåt i ett tält här nere i Almedalen och ha det bemannat hela dagen. Eftersom Carina önskar vår närvaro där nu så föreslår jag att vi tittar förbi senare idag och att vi tar frågorna då. Då gör vi det. Jättebra. Ja. Tack så mycket. Tack. Ja, nu har ni fått se Jimmy Åkesson. Jag har inte fått tillfälle nu att prata med honom. Han har ett väldigt jättet program. Jag pratade med Kävlinges ordförande här och som visade programmet för honom, och det är eventuellt en liten lucka längre fram. Får vi se om det finns möjlighet där. Alla jagar honom just nu, och det är ju så för varje politiker som är här. Som ska hålla sitt anförande på sin dag, så är de jagade från morgon till kväll. Alla vill prata och alla vill ställa sina frågor. Så vi avvaktar tills vidare och så ser vi vad som händer framåt dagen. Om vi får en lucka. Här har vi Rickard från SD. Hej Rickard och god morgon. Hej, god morgon. Du Rickard, jag brukar fråga politikerna runt omkring här en fråga, och den frågan är, om inte du pratar i ditt fall då om integrationen och invandringspolitiken, vilken fråga är det som är viktigt för dig i så fall, och vilket skulle du vilja dra upp här på Almedalen?
det brukar, ja, det finns många frågor som är viktiga, allt från kriminalpolitik till EU och så, men den fråga som ändå ligger mig närmast om hjärtat är skolfrågan. Så att skola och utbildning är det jag brinner mest för. Och det är inte så konstigt med tanke på att själv ha lärarbakgrund och utbilda lärare, så att det är någonting jag gärna pratar om. Hur man höjer kvaliteten i skolan, hur man ser till att få bättre arbetsförhållanden både för elever men också för lärare. Och jag menar att det är en ödesfråga. För om inte skolan fungerar så kommer det gå åt skogen med Sverige. För det är ändå där vi har morgondagens liksom, makthavare, morgondagens företagare. Och det är där vi måste börja. Och det finns mycket att säga om skolan idag. Utbildning är ju viktigt för att ja, naturligtvis. En ökad förståelse. Naturligtvis. Du, en annan grej som jag funderar på. Det här med Almedalen och att politikerna springer hand i hand med journalisterna. Mm. Är det egentligen en sån god idé? Bra fråga. Ja, grund och botten så är väl grundtanken med Almedalen är bra. Inte minst då med tanke på att man kan komma och lyssna på de olika partiledarna. Men jag har själv funderat en del på det där. Att det kan bli lite, vad ska man säga, det är lite internt. Att man talar för redan övertygade och någonstans... Det blir, jag vet inte, lite falskt. Det kan kännas falskt ibland att människor försöker vara så extremt vänliga. Men i grund och botten så när man egentligen kanske känner frakt på någon annan. Jag vet ju att vissa journalister är väldigt bra på det där. De försöker vara kompisar. Men i grund och botten ser man ju på dem vad de egentligen tycker och tänker om en eller om andra partikamrater. Men det är ju vad det är. Och någonstans jag tror det skulle vara dumt om vi tog bort Almedalen. Däremot kanske man skulle reformera det något. Jag är primärt här idag för att idag jag tycker det är vår dag. Idag det är intressant och sen tänker jag åka hem och vara med min familj igen. Tusen tack för din tid. Tack själv. Vi har fått tag i Paula. Hej Paula, god morgon. God morgon. Har du varit en jäktig morgon? Eller en jäktig vecka? Ja, lite grann. Jag har liksom haft kulmen nu igår och idag på mina framträdanden. Så jag var hos Nyte 24 redan klockan 8 i morse. Eller jag tror jag till och med var där kanske kvart i för att sminka mig och sådär. Så att, lite hektiskt morgon. Du Paula, om du nu inte skulle prata om integration. Vad är den viktigaste frågan på Almedalen eller för svensk politik då? Alltså just nu så har ju just Brexit och EU-samarbetet varit en väldigt het fråga. Och också en viktig fråga därmed för att det har tagits upp och nämnts i nästan varje EU-seminarium. Och det är ju oerhört viktigt just för att se till hur... Vilka möjligheter ska vi ha att bygga vårt land? Vilka möjligheter ska vi ha att forma avtal med andra länder utan att behöva släppa med oss de 26 andra medlemsstaterna i EU? Och då säger jag 26 eftersom Brexit nu har, Britannien har nu sagt att de ska lämna. Så att det är väl en oerhört viktig fråga för att just se hur kommer världen, världssamfundet att utvecklas framåt och vilka slags samarbeten ska vi ha globalt framöver? Jag pratade med Rickard innan också. Jag har försökt få tag i Jimmy men han har ju en oerhört hektisk morgon. Han har en oerhört hektisk dag. Prata med. Du, den frågan som dök upp till Rickard var så här. Almedalen startade ju 68 med Palmen stod på sitt lastbilsflak här. Det är inte mycket av folket man ser här utan det enda man pratar och ser det är politiker, det är lobbyister och det är journalister på stor del. Är inte det här en rätt falsk förespegling egentligen? Det beror ju på vad det är man tror sig vara här för. Alltså politik handlar ju om väldigt många olika saker. Det handlar ju dels såklart väldigt stor del om att ha väljarkontakt och närvaro i det vanliga samhället. Men det handlar ju också om att knyta kontakter med andra politiker för att kunna få till fruktsamma samarbeten framöver med lobbyorganisationer, företagarorganisationer, arbetstagarorganisationer och olika intresseföreningar för att veta vad de och deras medlemmar företräder och ser för problem och så vidare. Och också för att få en normaliserad bild av vårt parti och visa att vi är beredda att lyssna på flera olika synpunkter och så vidare. Så att jag tror att man måste vara medveten om vilken arena man är på. Och givetvis så är det inte här för att träffa vanliga väljare eller den gemene medborgaren utan det kanske du spenderar de övriga 51 veckorna på året med att åka runt och träffa medlemmar i partiet eller åka runt och hålla torgmöten eller träffa vanliga företrädare, prata med sina grannar och så vidare. Men de här kontakterna som finns här är ju också viktiga och en stor del i det politiska arbetet, det praktiska arbetet med att forma politiken som faktiskt formar Sverige. Du, nu ska jag inte stå här och gagga med mig, men jag ska släppa det för jag vet att du också har det rätt så hektiskt. Så tusen tack för din tid. Tack så mycket. Vi ska då summera de här 5 dagarna på Gotland. Med allt från Löfven, Jimmie Åkesson och så vidare. Det finns hur mycket som helst att berätta om de här politikerna. Jag har visat er en del utav vad som sker här.
Det som slår mig och som jag tycker är egentligen både makabert och jag tycker det är icke okej. Det är att politiker, lobbyister och journalister går hand i hand. Man skrattar och pratar och äter ihop och har ett samtalsämne om allt. Fast man egentligen hatar varandra. Man har egentligen ingen som helst ståndpunkt i någonting. Och framförallt så tar man inget ansvar överhuvudtaget. Det är rigorös säkerhet på ön här. Så ett säkrare plats finns det inte att vara på. Man kollar allt och alla. Och även en Tobbe Mårtensson blev ju stoppad utav Säpo. Och det kan jag väl förstå. Det är helt okej att man ifrågasätter och undrar vad jag vill. Eftersom att mitt språk har varit på de sociala medierna runt omkring aggressivt. Det har varit svordomar och jag har skällt och svurit och burit mig åt jämt emot politikerna tidigare. Naturligtvis, och till alla de som har hatat och de som har reagerat, så är det inget språk som är varken okej eller bör finnas i svensk politik. Men det bör inte finnas i heller att man går hand i hand med media, med lobbyister och så vidare. Varje parti har sin dag här ute och man visar upp sin agenda. Man smutskastar var och varannat av de andra partierna och försöker att ta sig framåt genom att ställa sig i bättre dagar. Så det är väl slutsummeringen av detta. Det som också har skrämt mig något enormt mycket här, det är vilka enorma tomtar som det finns i SD. Man står ut för att vara en moraliskt riktig person. Man står ut och visar hur demokrati ska föras. Men man vågar inte svara på frågor. Och de frågor man inte vågar svara på, det är bland annat när jag ställde till SD Kvinnor om det här bandet som de då har där de kräver polischefens avgång. Men man kan inte svara på det för man har ingen agenda för det, utan du får vänta tills det är pressträff och så vidare. Man försöker hela tiden undvika frågorna. Det är inte så att de andra partierna är på något vis bättre. Men den som säger att svensk politik är ren och fungerar på allra bästa sätt vet väldigt, väldigt lite om svensk politik. Det är 2 dagar kvar här ute, men jag känner inte att jag varken behöver se Moderaterna eller Vänsterpartiet, för jag kan deras agenda redan. Jag är färdig. Jag känner att det får gå hur fan det vill med Sverige, därför det hjälper inte vad vi än tycker, vad vi än skriver, vad vi än säger. Det är makabert att höra det och se det. Jag måste ge en man en eloge i alla fall, och det är Rickard ifrån SD. Han heter någonting någonting i alla fall. Han var så ärlig och sa att det är ett falskt spel. Och det ska han ha en eloge för. Det är väl den enda av de här politikerna som jag känner som har sagt något ärligt. Och sen framförallt så står man och klagar på varandra till höger och vänster istället för att komma med positiva lösningar. Jag är lite förfärad över att det är ett sådant klimat som förs i Sverige. Det är inte roligt och det är framförallt inte bra. Sen har jag all respekt för att folk är rädda och inte vill kanske prata med just mig eftersom att jag har använt det språk som jag har gjort här. Men det är slut med det och det är även slut med min tid på de sociala medierna. Därför jag har gjort mitt, min agenda gick igenom. Jag visade hur man når ett kändisskap på ett väldigt enkelt sätt med en agenda som följde den eller en retorik som följde den agenda som var tänkt. Men det är över nu och därför är detta väl bland det sista ni ser, om det inte är något roligt eller annat som jag tycker att jag kan lägga ut. Men det har ingenting med politik mer att göra. Och naturligtvis så till de som har sagt att han kan aldrig ta sig in i svensk politik. Jo, det skulle säkert gå, men samtidigt, nej, ni har rätt. Därför en man som har lagt fram den typen av ord som jag har gjort kommer aldrig komma in i svensk politik och kommer aldrig bli accepterad.
Det här är en snobbism som pågår som inte berör vanligt folk. Och det här som Olof Palme startade 1968 på ett lastbilsflak till folket, det finns inte mer. Det är borta. Det har blivit förändringarnas vindar och de har dragit åt höger. Och jag kan inte alls förlika mig med den politiken. Här är inte, det handlar inte om allas rätt att vara eller icke vara. Det handlar om att ta politiska poäng och tjäna så mycket pengar som möjligt och stoppa i sin egen ficka. Och det gäller både ifrån politikernas sida, det gäller från lobbyisternas sida och det gäller ifrån journalisternas sida. Det är beklagligt och det är vi folket som blir drabbade av det. En dag så kommer man naturligtvis att förstå att det jag säger är rätt, men under tiden så kan ni ju fundera på det. Nu ska Emil Mortensson och jag iväg och spåra, ha det trevligt de sista dagarna här på Gotland och sen så far vi vidare. Visby är vi färdiga med, politiken är jag färdig med. Och det känns som jag kan andas ut lite grann därför att nu är det färdigt. Nu går vi vidare med livet. Ni får leva i den hopp och tro på ert parti att det är det rätta för er och att det gör det rätta för landet. Jag känner att jag vet annorlunda nu när jag har varit här och träffat dem bakom kameran och när de har stått utan inspelning. Man skulle kunna göra väldigt mycket och man skulle kunna säga och spela in väldigt mycket för att avslöja och så vidare. Men jag känner inte att det finns något behov från min sida längre överhuvudtaget. Jag har påtalat så många gånger de fel och brister som finns. Vissa av de här sakerna, de kommer fram. Men en sak vill jag säga, det är att den politik SD för är ingenting som för Sverige framåt, utan tvärtom. Beklagar det, men så är det faktiskt. Sköt om er, ha det så bra. Var ni än nu än är. Hej hej!